En sak som jag irriterar mig på, det är när man är ute i skogen så här som jag är nu. Det är ju att man ser ju ofta djur i skogen. Man kan se myror som kryper omkring snabbt så här, fram och tillbaka. Och lyfter man på en sten kanske man ser en tusenfoting som snabbt kryper ner i ett hål. Så där. Och tittar man upp lite kanske man ser en hare som skuttar omkring. Eller ett rådjur om man har tur på något fält som går omkring där eller springer. Då, så där. Men tittar man ner på marken då kan man ibland få syn på en snigel. Och då blir man ju helt galen. Därför att snigeln är ju långsam. Den är ju för långsam. Alltså den är så långsam så att det är provocerande. Man blir ju förbannad. Varje gång jag ser en snigel då blir jag ju förbannad. Det är inte bara irriterad, det blir ju arg. Alltså den är ju för långsam. Man kan inte vara så där långsam. Och då blir man ju förbannad liksom. Då säger man ju till snigeln att nu får du skärpa dig. Nu får du öka takten liksom. Säger man ju till snigeln då. Men snigeln den bara långsam. Men skärp dig, öka takten. Ja, men alltså, nu får du öka takten, annars får du stryk liksom. Nej, men jag springer så fort jag kan. Vadå springer? Du springer, fan, det händer ju ingenting. Nu får du fan ta öka takten liksom. Och dessutom, de tror ju att de är kungar liksom. De har ju såna här fåniga spröt liksom med ögon på så här. Hej, åh, jag är så cool. Jag ser ut som en alien och jag har spröt med ögon på. Ja, fan. Du ser bara fånig ut liksom. Så nu får du öka takten, annars får du stryk helt enkelt. Och det händer ju ingenting. Snigeln går ju fortfarande så här långsamt och till slut är man ju tvungen att gå fram och örfila upp den. Det går ju inte att göra på något annat sätt för snigeln måste ju fatta liksom att det här håller inte. Och då kommer ju nästa problem liksom. Alltså, de flesta av er har säkert örfilat upp en svan någon gång till exempel. Och svanar är ju så att de har ju liksom mod och stolthet. Så att när man örfilar upp dem då hugger de liksom tillbaka så här. De har ju liksom, det finns ju någon slags mod i dem. Men alltså en snigel, den har ju ingen ryggrad alls. Det är ju ett fegt kräk liksom. Det som händer när man örfilar upp en snigel, det är att den drar ner ögonen så här. Det är det enda som händer. Att den drar ner ögonen i huvudet och liksom, nu ser jag ingenting. Alltså, jag kan säga att det hjälper inte. Alltså, det hjälper inte att ta in ögonen. Du får örfilar lik förbannat, liksom. Det är ungefär som jag skulle stå på motorvägen och så kommer en buss mot mig i 200 km i timmen och så står jag där och bara, vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Det kommer en buss. Nej, det kommer en buss. Vad ska jag göra? Jag kanske ska vifta så busschauffören ser och stannar eller ska jag springa in till kanten? Så här, nej, nu vet jag vad jag ska göra.